Okej, okay. den som jag ska gå igenom nu är ju delen. Hur man räknar delen. Jag brukar skriva den här. Ni får svara naturligtvis, fråga mig. Eh, innan jag ska gå igenom den så skriver jag andelen här. Andelen är eh, hela tiden eh, delen av det hela. Och andelen kan, när man räknar man kan skriva med bråktal eller decimaltal, men inte med procent. Det är bara med decimaltal och eh, bråktal ni kan använda. Okay, så, så om jag skulle skriva här, delen här uppe, och hela här. Det betyder att jag, jag har, det saknas andelen där. Så om jag skulle dividera andelen och hela, då, då eh, räknar jag andelen. andelen. Men om jag, bort, eh, om jag skulle ta bort delen där uppe, som jag ser här nu, så det är den som jag räknar, delen. Och den måste jag multiplicera hela, och andelen. Hänger ni med? Ja, okej. Okay. Så jag ska skriva i delen här. Därför att om jag skulle ta bort hela nu då, om jag skulle ta bort hela, Där så räknar jag hela. Då skriver jag att hela är... Hela är delen dividerar med andelen. Fattar ni det? Ja, precis. Delen. Det där är jätteviktigt. Ni måste kunna skillnaden mellan andelen, delen och hela. Okay. Andelen ser man genom att den ska vara skriven i procent, eller decimal, decimal, eller brå. Okay. Så om ni ser någonting som är skriven i procent, decimal eller bråk, oftast är det den som är andelen. Fattar ni? Okay. Det hela, det vet ni redan, det är ju den 100 procent. Så delen är antingen mindre än 100 procent eller mer än 100 procent. Delen kan vara mer än 100 inte hela tiden att det är mindre. Till exempel om jag ska jobba 60 timmar i ve veckan, då har jag jobbat mer än 100 procent. Fattar ni? Vad bra. Så den där är delen. Delen är det lite svårare att Definiera, men ni måste kunna, om ni, om ni jobbar hela tiden med er bok så ser ni skillnaden mellan dem. Ni måste kunna dem. Så jag skriver jag, hela där. Okej, okay. jag ska ge ett exempel nu då. Naturligtvis kronor där också. Så det här är exempel nu. Hur mycket i kronor är 20 av 5000? Det är oftast är en fråga där. Det ändrar inte ofta. Det betyder att ni har, ni har andelen och ni har hela. Andelen är 20 Är du med? Alla fattar? Okej, okay. och hela är ju 5000 kronor. Och den som vi skulle räkna är ju delen. Om jag ska gå tillbaka till delen, för att räkna delen vi multiplicerar hela och andelen. Så vi ska göra det. Vi multiplicerar hela med andelen. Jag sa innan, när ni räknar, ni måste räkna antingen med decimaler eller med brokform. Så den här är 20 hundradelar eller eh, en femtedel. Alla fattar? Okej, okay. eller 0,2. Det är upp till er vad ni, hur ni räknar, vad ni vill göra. Men just nu, det bästa för mig att använda är det Så Hela är 5000. Multiplicera med en femtedel så har jag 1000 kronor. Så 20 av 5000 är 1000 kronor. Inte så svårt va? Eller? Nej. Okay. Nu går jag till de, uh, din fråga nu Faruk. Den här, det står här en hink fylld vatt, uh, med vatten och Lisa häller ut 20 av innehållet. Hon har då hällt ut 8 deciliter, så det här är en hink nu. Fylld med vatten först. Så. Okay. Nu ska hon hälla ut vatten därifrån så att det blir mindre. Den som hon har hällt ut är 20% som motsvarar 8 deciliter. Okej, okay. hänger ni med? Bra, nu ska vi titta. Vad är 20%? Och vad är åtta deciliter, tror ni? Ja, men vad är 20%? Vad? Jag pratar inte om hur, uh, hur mycket, jag pratar om vad. är det? Innan... Ja. Om ni lyssnar inte på min fråga. Min fråga är vad. Vi har bara tre ord som vi måste kunna. Vad är de? Precis, det är andelen. Nej, andelen är det här. Är du med? Som jag sa innan, andelen är hela tiden... Precis, eftersom det är procent så är det andelen. 8 deciliter är ju... Nej, Han ha... hon har ju inte... Ja precis, hon har ju hållit bara... Precis, det är bara delen, det är inte det 100%, det är inte hela. Okej, okay, så vi har andelen, vi har delen, vad behöver vi räkna? Hela delen. Okej, okay, så vi behöver hela. Vi har, jag har sagt innan, när vi räknar hela, vi dividerar delen och andelen. Då är det den som vi ska göra. Då har vi and, äh, delen och andelen. Då har vi delen är 8 och andelen, vi måste omvandla den här till bråktal, eller eh, vad heter den nu? eller decimal. So just nu är det bäst för mig att omvandla den till decimal. Så ni får, ni for känna till där vad det är bäst som ni kan använda. 0,2. Ni kan använda na miniräknare, men jag tror den här delen är utan miniräknare. Så jag ska räkna den här med äh, utan Så om jag skulle multiplicera den här med 10, varför multiplicerar jag med 10? Precis, jag har tiondel där för att ta bort Så Jag har 80 och sen dividerar jag med två så är det 40 deciliter. Så Den hela är ju 40 deciliter. Tycker ni att det är någonting som ni kan gå vidare? Vad tror ni? Don't think somebody can uh, forget.